Inom matkultur har smakkombinationer och matkombinationer en historia som sträcker sig över århundraden och över hela världen. Från romarriket, som vi alla tänker på varje dag, till dagens globala kök har människor utforskat och skapat legendariska parningar av smaker och ingredienser. Genom kulturella utbyten, tillgång till olika råvaror och dagens teknologi har vi kommit fram till ikoniska smakkombinationer. Bland de mest vanliga smakkombinationerna har vi de mest kända som salt och sött, surt och sött som är känt i de asiatiska köken och umami, den köttiga smaken som hittar i sojasås och tomater. Och sen har vi olika matkombinationer som också varierar över olika kulturer och regioner. Vi har den tyska surkålen och korven, den italienska tomaten och basilikan och den mexikanska chilin och chokladen som bara är några exempel av en lång lista av ikoniska smakkombinationer. Men idag ska vi se vad ni har att leverera. Så jag bad er skriva era bästa, men samtidigt lite konstiga smakkombinationer och matkombinationer. Så nu ska ni se om ni har levererat några ögonöppnare, eller om ni bara kommer få mig att vilja spy. Så jag läste igenom era kommentarer och här har vi allt jag behöver. Nu kör vi. Alltså, några av de här smak- och matkombinationerna ni har skrivit är väldigt intressanta minst sagt, så jag är både nyfiken men lite nervös. Ni var väldigt många som skrev intressanta kombinationer med falukorv, så jag tänker att jag börjar med falukorven. Okej, så här har vi någon som har skrivit: rå falukorv, smör och hönökaka äter jag varje dag. Ja, så jag har ju köpt hönökakor då. Så vi testar. Smöret då, just det. Vi behöver en smörkniv. Då är frågan, vilken sida är rätt? Vad säger du? Vad är rätt? Det här känns ändå mer rätt för mig. Så, okej. Vi kör väl på lite rå falukorv. Alltså jag har faktiskt aldrig käkat rå falukorv. Men det är många av er som har skrivit rå falukorv, så det måste ju vara en grej. Så där. Ser inte gott. Nej. Alltså, ja. Jag är skeptisk, men jag går in med ett öppet sinne. Vi testar. Det var inte så farligt alltså. Inte? Nej. Alltså. Ja. En färsk hönökaka med smör på är ju väldigt gott, och rå falukorv smakar lite som en tjock skiva liksom skinka slash med korvsmak typ. Jag menar, alltså, det här hade varit betydligt mycket godare om det inte var rå falukorv, känner jag direkt. Men inte så farligt. Alltså ändå 6 av 10. Det var gott liksom. Alltså jag kan lätt äta det här. Alltså gott. Okej, näst på tur har vi rostad macka med smör, kall falukorv ännu en gång och bearnaisesås. Ja, alltså det här blir ju lite likt den förra, men ändå inte. För nu har vi ett rostat bröd istället och bia. Så, ja, jag vet inte riktigt vad jag känner över det här. Och vilken ordning ska jag lägga sakerna på? Vi kör falukorv nu då. Två stabila slicer, sådär, det blir bra. Och sen har vi ju bian. Yes. Alltså, nej, det var lite mycket alltså. Nu ska vi se. Vi gör såhär. Ja, alltså, jag gillar ju bia, så jag kan inte tänka mig att det här är värre än den förra. Men det är en intressant macka. Vi testar.
Det var gott alltså. Men alltså det här var... Det var nice. Alltså... Ännu en gång. Hade falukorven varit stekt, eller airfryad som jag brukar göra, det hade ju tagit den här mackan liksom 3 nivåer upp. Men det är gott. Men sen å andra sidan, det är liksom en... Ett rostat bröd med smör, bia och falukorv. Det är rostat bröd med fett. Så det är ju så här, det är ju såklart att det är gott. Men ändå, kombinationen av smakerna funkar. Och det är det här handlar om. Kombinationen av smakerna är ändå godkänd. Om förra fick 6 av 10 så måste jag ändå ge den här 7 av 10. Det var gott. Sen har vi ju då 2 personer som har skrivit falukorv tillsammans med hamburgardressing och falukorv med sylt. Alltså... Den som skrev hamburgardressing skrev rå falukorv. Den som skrev med sylt skrev inte rå. Så jag vet inte om den ska vara rå eller tillagad. Men vad ska vi göra? Vi kör rå. Men när vi ändå är inne på rå falukorv så tänker jag att jag kör allt med rå falukorv idag. Okej. Vad börjar vi med då? Jag tänker att vi börjar med hamburgardressingen så får sylten bli lite av en efterrätt. Ta med en... Alltså det här med rå falukorv känns fortfarande väldigt konstigt. Det känns fel på många sätt. Okej. Rå falukorv med hamburgardressing. Alltså... Det funkar, det är nog, jag trodde aldrig jag skulle kunna äta rå falukorv, eller kunna, men jag trodde aldrig jag skulle tycka att det är gott, men det funkar. Men jag hade tyckt det var godare om falukorven var tillagad. Jag, förlåt, till alla er rå falukorvs älskare, jag tycker fortfarande att falukorv är godare, stekt, airfryad, vad ni än vill kalla det. Men det funkar, alltså, 6 av 10, det är gott. Hade jag varit hungrig hade jag kunnat sitta och äta falukorv med hamburgardressing. Ja. Vi kör sista falukorvstestet. Sylt på. Det här kan inte vara gott. Det här känns jättefel. Det här kan nog vara första dissen idag, men vi kör. Nej. Där tappar ni mig. Nej. Jag lider med er. Nej. Vi pratade innan om sött och salt, umami och så vidare och så vidare. Det här är inte rätt. 2 av 10. Ja, vi är klara med falukorven. Vi går vidare till nästa. Okej, näst på tur har vi någonting som kanske inte är en jättekonstig smakkombination eller matkombination. Men jag har faktiskt aldrig testat det, och det är macka med chips i. Och specifikt då, Skogaholmslimpa, smör och chips. Alltså trots att det här kanske inte är en jätteudda smakkombination eller matkombination, så tycker jag ändå att den är lite konstig. För vem tänkte liksom, ja men vi har bröd, så ska vi lägga på lite chips på det. Jag fattar crunch mot mjukt, men vart är proteinet? Och chipsen jag tog till det här är ju då västkustchips, vitlök, gräslök och chili. Jag vet att många säkert tänker att man ska ha saltade chips, men det känns som att jag vill ha lite smak i det, göra lite spicy, så... det är gott. Okej. Ska jag mosa dem? Ska jag... Nej, jag lägger bara på så här. Jag mosar dem när jag stänger upp mackan. Okej. Ja. Första gången jag testar macka med chips då. Det här är någonting jag hade kunnat slänga ihop klockan 4 på natten efter att en utekväll. Kommer hem, ashungrig och bara, vad ska jag ha?
Så tar jag skogholmslimpan, tar lite chips och så sätter jag mig där och äter. Ja, perfekt fyllerkäk, men... Ja, vad ska jag säga? Det var gott, men jag skulle inte säga att det var någonting jag skulle äta i nykter tillstånd. Alltså jag fattar liksom grejen med crispy, mjukt. Men det fattas något, tycker jag. Det här känns som något som en gravid kvinna kan kräva. Gravida kvinnor brukar väl ha så här weird cravings. Nej, jag tror det. Vi får kolla upp det idag. Det var gott, så jag ger ändå 6 av 10. Okej. Next på tur. Ännu en gång Skogaholmslimpa, fast med denna gången jordgubbsylt, skagenröra och köttbullar. Ja, alltså man ska inte säga något innan man har testat, men jag har mina fördomar. Okej. Ska köttbullarna liksom vara rå? Nej, vi airfryar köttbullarna. Sådär då. Vi börjar med Skogaholmslimpan. Sen har vi jordgubbsylt. Känns lite som jag ska göra en PB&J. Alltså peanut butter and jelly macka. Fast vi tar en liten vändning efter jordgubbsylten. Så generös med jordgubbsylt. Och sen skagenröra. Sådär då. Och sen tänker jag att jag bara tar några köttbullar. Slicer dem på mitten så här. Är de inte varma? Jo. Okej. Okay. Sådär. Alltså. Rent liksom. Utseendemässigt så tycker jag att det här ser väldigt. Alltså. Det ser ut som att det kan vara gott. Men när jag tänker på att det är jordgubbsylt. Skagenröra och. Nej, det här känns. Så va? Okej. Okay. Jag vet inte, jag ska inte tänka så mycket på det. Jag testar och så får vi se vad jag tycker. Oj, det var med så mycket smaker. Jag känner mig som han... Råttan i Ratatouille när han tar en ostbit och en jordgubbe och liksom bara ser massa så här fyrverkerier i luften. Det smakar så mycket grejer. Jag måste testa igen. Alltså jag kan inte riktigt sätta fingret på vad jag precis smakar. Varför är det typ gott för? Varför är det gott? Det ser inte gott ut alltså. Det funkar typ. Alltså det är typ... Sylten liksom förvirrar mig lite. Det är sylten jag inte riktigt kan sätta fingret på. För bröd, skagenröra är ju en traditionell liksom kombination. Köttbullarna på det, jättegott. Sylten, jag vet inte riktigt vad den gör här. Den är söt. Det är väl där vi får in sötman. Men... Jag kan inte säga att det här inte var gott, för det var gott. Det var gott. Jag tror att om jag hade tagit lite mindre sylt hade det varit ännu godare, men alltså bröd, skagenröra, köttbullar. Banger. Men jag typ hatar inte på sylten heller, för det liksom det är inte det förstör inte, det är bara att det är väldigt skumt att ha sylt i den här kombinationen, men jag vill ändå säga att det här är en 7 av 10. Det var gott. Alltså helt ärligt, jag... Det är nog inte sista gången jag äter det här minus sylten förmodligen. Men alltså jag... Jag vet inte... Ja, tumme upp. Next up har vi ännu en köttbullemacka. Fast den här gången skriver personen runda mackor med köttbullar och kebabsås på eller remouladsås.
Det här låter ju inte allt för knasigt enligt mig ändå. Ska se här, vad sa vi? Köttbullar, kebabsås, bara så. Ja. Okej, okay, så vi kör en gång en hönökaka. Och vi börjar med att lägga på lite köttbullar på den här. Och sen har jag lite färdig kebabsås för att göra det enkelt för mig. Jag tror ändå på det här. Det är liksom bröd, kebabsås och kött. Det är ju en traditionell kombination av smaker. Sen att just det köttbullar istället för kebab och hönökaka istället för kebabbröd. Men jag tror på det här. Alltså lite lök och sallad på det här också hade ju blivit en kebabmacka typ. Men vi testar. Det smakar exakt som man förväntar sig. Bröd, köttbullar, kebabsås. Alltså det var gott. Som sagt, lite lök på, lite sallad på. Det hade det här varit en maxad macka alltså. Men jag vill ändå ge det här. Alltså jag tycker nästan förra med skagenröra och sylt var godare. Så den här får 6,5. Den var god men den var väldigt liksom enkel. Det var gott. Okej, okay, näst på tur har vi potatisbullar med jordgubbssylt ännu en gång och ost på. Så jag har airfryat lite potatisbullar. Här har vi dem. Så kör vi på lite jordgubbssylt. Sådär. Och lite ost. Det här känns ändå som någonting som borde vara gott. Alltså potatisbullar och sylt, det brukar ju vara lingonsylt, men jordgubbssylt känns ändå, jag tycker om jordgubbssylt. Och ost. Jag har ändå höga förhoppningar på den här. Vi testar. That was nice. What about? Mm-hmm. Oj. Ja. Ja men det här diggar jag ändå alltså. Vi har liksom krispig potatis, lite sött från sylten, lite krämighet och salt från osten. Ja. Tumme upp på den här. Det var svingott alltså. Mm. Alltså för vad det är, det är en väldigt simpel liten grej, men för vad det är, 8 av 10. Alltså, nice smakkombination helt enkelt. Nice, nice, nice. Next up har vi fiskpinnar, som jag har airfryat såklart. Och då var det någon som skrev fiskpinnar med majonnäs på. Det var väldigt många av er som gillade den kommentaren, så det måste vara något många gillar. Och sen har vi fiskpinnar med lingonsylt. Jag har tyvärr ingen lingonsylt hemma, så det blir jordgubbssylt ännu en gång. Men jag tänker att det är väl typ samma stuk, så vi testar båda. Okej! Okay. Det blev en rejäl mängd majonnäs på den här. Alltså ja, jag vet inte, jag har inte så mycket förväntningar. Vi testar. Ja, gott. Alltså det går ihop jättebra. Det är ju bara majonnäs och fiskpinnar liksom. Det är ju de flesta såserna som man äter till fiskpinnar och fisk brukar ju vara typ baserade på majonnäs. Så gott, men inget speciellt. Alltså jag vet inte riktigt vad jag ska säga om det här. Det är ju en smakkombination som känns ganska självklar. 7 av 10. Alltså god, men för det var ingenting som liksom blow my mind. Så gott. Nu till efterrätt då. Fiskpinnar med sylt på. Känns inte rätt. Vi testar här. Nej. Alltså, det är inte äckligt. Men jag tycker typ inte att någonting är äckligt som ni kanske har märkt. Jag tycker att det mesta är gott. Men hade jag liksom ätit det igen? Nej. Vad fick dig att liksom tänka jag ska lägga på lite sylt på en fiskpinne? 4 av 10. Inte äckligt, men inte så gott. Okej, okay, next up. Knäckebröd med smör
och bananskivor på, toppat med lite flingsalt. Aldrig testat, så det här ska bli intressant. Så jag kör på rejäla mängder, det är ingen def. Bra. Och så lite flingsalt på då. Alltså, jag är ändå imponerad av era, alltså era idéer och vad ni liksom har fått mig att testa. För det är mycket av det här har inte jag tänkt på själv. Alltså knäckebröd med smör och banan känns som en bra pre-workout snack. Ja, vi testar. Oj, vad konstigt. Alltså det är ju krispigt, det är mjukt från bananen, det är salt, det är sött. Det är väldigt mycket smaker och det är mycket konsistenser. Men jag vet inte riktigt vad jag tycker. Alltså jag fattar ändå hur man kan tycka om det här. Men jag skulle nog inte vilja säga att det är någonting jag kommer testa igen. Så 5 av 10. Okej. Sist men inte minst, någonting jag såg några av er skriva och som jag kanske pinsamt nog aldrig har testat. Rostat bröd med O'boy på. Alltså jag har sett att det här är en grej, att folk kör på liksom O'boy-pulver på sin macka. Att det ska vara lite typ som Nutella fast ändå inte. Så jag har rostat lite bröd, jag har kört på lite smör. Sen ska vi bara köra på lite O'boy. Så. Ja men det blir typ Nutella. Kolla. Hemmagjord Nutella. Ja. Det känns ändå som att det här kommer vara gott. Det var ingen dålig crunch med den där. Mm. Jag fattar. Det här hade lilla 9-åriga Filip ätit många av. Alltså, för vad det är får det väl ändå typ så här 7,5 av 10, för det är gott. Så för er som inte har Nutella hemma men är väldigt sugna på en Nutella-macka, kör på lite smör på en macka och lite O'boy-pulver, om ni nu har O'boy-pulver hemma då, så får ni typ en Nutella-macka. Tips! Okej, det var allt för den här videon. Nu har jag testat en massa galna smakkombinationer och matkombinationer. Kommentera vilken din favorit av dessa är om du har testat dem själv. Och se till att gilla videon och prenumerera så att du inte missar nästa video, för den kommer vara galen. Tack för att ni har kollat, ni är bäst. Det ser ju inte gott ut. Alltså, förlåt. Nej, men det var, alltså, gillar du bia? Ja, det är gott. Alltså det är så här, det är bia och bröd. Alltså det är gott. Det var sommaren, men jag tycker inte.